Hej och varmt välkomna ska ni vara till denna extra sändning, kan vi kalla det så, med en uppdatering kring colaflaskorna från Malaco / Cloetta. För några dagar sedan så la jag ut en film därför att jag hade noterat att colaflaskorna från Malaco, som ägs av Cloetta, därför Malaco och Cloetta, var förändrade. De smakade helt annorlunda, man hade bytt receptet på dem och för mig var det verkligen liksom, det kan låta som världens undergång, men det är ju det att man har blivit så kär i en produkt och helt plötsligt så förändras den och man blir nästan panikslagen över den. Och jag anser att det är rätt att bli upprörd över sånt som verkligen berör en. Man kan inte hålla på att bli upprörd bara för att man vet att det ger massa klick, bara för att det ger visningar på YouTube. Jag tycker så här, många gånger när det rasas om saker så finns det ingen substans i det. Och man har också ett visst ansvar. Den här filmen har snart setts 160 000 gånger. Den har klättrat upp på trendinglistan. Det har lett till massvis med reaktioner. Många som har upptäckt precis samma sak som jag. Men när man får reda på ny information i fallet, då anser jag att det är min förbannade plikt att berätta den för er. Och det är många som har varit i kontakt med Malacos kundtjänst och de har sagt, men vi har inte ändrat på receptet. Men de har inte berättat någonting mer. De har bara svarat så här, hej, vi har inte ändrat på receptet. Och folk bara, men det är ju helt uppenbart att ni har gjort en förändring. Och här kommer svaret. Jag fick idag ett mejl ifrån Cloetta där de skriver så här. Hej Johan, vi har noterat en video på YouTube. Panik! Malaco har sabbat colaflaskorna. Vi uppskattar din kärlek till och ditt engagemang i våra populära colaflaskor. Men det stämmer inte att receptet har ändrats. Däremot har vi under en tillfällig period tillverkat colaflaskorna i en annan fabrik. Just för att möta den stora efterfrågan hos våra kunder och konsumenter. Tillverkningsprocessen i den andra fabriken skiljer sig något från den vanliga fabriken, vilket gör att konsistensen och smaken kan upplevas lite annorlunda även om ingredienserna är de samma. Denna parallella tillverkning har sedan en tid tillbaka upphört och nya produkter är på väg in på vårt lager. Vi beklagar självklart om du är besviken på våra colaflaskor. Inom kort kan vi dock lova leverans till butikerna av Malaco colaflaskor i den konsistens och smak som de alltid har haft. Det är ju faktiskt helt fantastiskt. Därför att då finns ju inte problemet längre. Alltså då går det ju inte att vara upprörd därför att man har lagt ut produktionen tillfälligt på ett annat ställe. Där har man tillverkat dem med enligt samma recept men processen har sett lite annorlunda ut, vilket uppenbarligen då har påverkat smak och konsistens. Ja men då är ju problemet löst, eller hur? Det är ju jättebra. Jag skulle ju personligen tycka att det vore väldigt, väldigt kul att få åka till fabriken och se hur man tillverkar de här. När de skickade det här mejlet till mig så passade jag också på då att svara dem att det vore jättekul att komma till fabriken och få se hur det funkar. De meddelade att det är ett koncernbeslut att de inte släpper in folk i fabriken, vilket jag kan tycka är lite tråkigt. Och någonstans kan jag väl tänka sig att det vore ju bra kanske om det var fler än jag som stötte på dem. Så orkar ni så dra ett mejl till kundtjänsten och skriva att det vore jättekul om Matgeek kunde få komma till fabriken och se hur de tillverkar colaflaskorna. Därför att då kan man ju också prova dem och se att men det är ju faktiskt samma gamla vanliga härliga colaflaskor som vi har lärt oss att älska under alla dessa år, som vi köper så mycket av att de måste ibland tillverka ännu mer i andra fabriker, vilket är gorgeous. Alla kan vinna något på det och jag kan få se hur man tillverkar något som jag verkligen älskar. Den här filmens syfte är ju att liksom berätta nästa del av den här storyn, vilket är att det inte är några större problem. Om vi väntar ett tag bara så kommer butikshyllorna återigen vara fyllda med bra Malaco, Cloetta, colaflaskor och det är ju helt suveränt. Jag älskar också hur mycket engagemang jag har fått kring den här grejen. Det var uppenbarligen inte bara jag som reagerade med bestörtning. Men rasa bör man när så skäl finns. Nu känns det ju bara som en stor sten har fallit från ditt bröst. Och vi kan återgå till de vardagliga bekymmer i övrigt som tynger oss. Tusen tack för att ni har lyssnat. Om ni tycker att sånt här, lite konsumentinformation är kul, tryck jättegärna på like. Har ni några tankar, åsikter, skriv jättegärna en kommentar. Hojta jättegärna till Malacos kundtjänst på ett trevligt sätt. Jag vill inte veta av något rasande. Vi ska ju ändå ha en glad och positiv approach. Men att ni kanske också supportar det att det vore kul om jag kunde besöka deras fabrik. Så skicka mig ett mejl. Och jag är tillbaka imorgon med en ny film om, gud vet vad helt enkelt.